Är det någon här inne som har svininfluensan? Klamydia? Okay. Det var fler. I veckan drog den största vaccinationskampanjen i Sveriges historia igång. Och en som har engagerat sig rejält i den här frågan är Janne Josefsson i Uppdrag granskning. Kolla här. Välkomna till Uppdrag granskning. Ikväll tittar vi närmare på svininfluensan. Har vaccineringen blivit en klassfråga? Får adelsmän och chefer företräde framför skolfröknar och journalister som vunnit stora journalistpriset? Är det så? Hallå där. Janne Josefsson, Sveriges Television. Vad heter du? Britt Ekström. Vem bryr sig? Nu är det så att Janne Josefsson, en vanlig knegare, skulle vilja ha sin vaccinering. Ja, det går bra att skriva upp sig. Stå inte här och förhåla nu, kärring. Jag vill ha vaccineringen och jag vill ha den nu. Vi har en tid 11.15. Det låter så när kamerorna är igång. Det brukar göra det. Men igår när jag ringde så var det annat ljud i skällan. Då lät det så här. Hej och välkomna till Borgmästargårdens vårdcentral. Våra öppettider är måndag till 30. Och vi hatar arbetarklassen. Du är en fascist. Jag vill ha sprutan. Vi har en tid 11.15. Då vill jag säga en sak till innan jag lämnar. Får man en klubba? Vänta nu här, vad är det jag ser? På ett ansett sjukhus i Sverige jobbar, vänner jag mig, gode man, filippinska städare. För 4 kronor i timmen. Inga rättigheter. Inga rättigheter. Jag är chefsläkare. Du är chefsläkare. Du är inte chefsläkare. Det är en standardfras, menar de här. Jag förstår inte vad problemet är. En standardfras som de här männen lär sig när de skickas hit för slavgöra. Jag är utbildad läkare. Utbildad. Du vet inte vad utbildad det är, va? Jag ska lära dig vad utbildning är. Du ska få en utbildning av mig. Jag ska hjälpa dig. Nej, nu, det är dags för spruten. Spruta. Alltså, det... Jag har inga ord. Ännu en orättvisa avklarad. Nästa vecka, varför fick mina söner George och Benjamin suga på min frus bröst? Men när jag provar samma sak på grannfrun, då blir jag polisen med.